det var ganska värdefullt att prata med en coach som försökte verkligen att lyfta vad är essentiellt i min forskning. Alltså framförallt att prata om min forskning på ett sätt som blir intressant och begripligt, men ändå inte för abstrakt, utan att försöka hålla det konkret. Att stå framför publiken, det kommer att vara en utmaning. Men jag ser fram emot utmaningen och det blir kul helt enkelt. Det blir kul att liksom träffa alla andra och roligt att få göra den här presentationen igen inför en publik. Det är lite annat än att vara liksom jag och en filmare ute i skogen. Så det blir roligt.